Är man en fokus på den här då? Den är fokusivad på oss eller riktar den? Nej. Rakt fokus och ner, du fokus. Alltså, stäng av. Ja. Men det kan gå längre innan jag tar i laget. Ja, jag håller strax med laget ner då. Du kan stänga dem, det räcker också. Okej. Ja, det räcker för att stänga av. Den går. Ja, men då provar vi här nu då. Första provet. För att köra upp oljetrycket gör vi nu. Huvudström blir den är på. Ström till. Ja, jag kan stänga av. Ja, då blir test nummer 3. Med pysarna öppna. Och här kommer startförsök nummer 1. Nu. Inte alls. Det läcker olja. Det går. Och startförsök nummer 2.